Jag är Caroline, 27 år gammal, och jag hörde just orden som krossade min värld. Mina egna föräldrar sa den största gåvan jag kunde ge min bror var att försvinna från vår familj för alltid. Deras kalla ögon visade ingen ånger när de föreslog att jag skulle hoppa över hans bröllop helt och hållet. Sveket ska djupare än någon kniv kunde. Hur bearbetar man att bli utraderad av de människor som gav en liv? Om du tittar på detta, låt mig veta var du kommer ifrån i kommentarerna nedan. Tryck på gilla-knappen och prenumerera, för tro mig, det som hände sedan förändrade allt för min familj på sätt som ingen kunde ha förutsett. När jag växte upp i vårt hem i en förort till Massachusetts såg min familj bildscan ut från utsidan. Min far, James, var bankdirektör, alltid oklanderligt klädd i skräddarsydda kostymer som matchade hans stränga personlighet. Min mor, Caroline, var en respekterad barnläkare på stadssjukhuset, känd för sitt briljanta sinne och sin noggrannhet. Jag var deras förstfödda och i 5 fantastiska år var jag centrum för deras universum. Sedan kom Tyler. Jag minns dagen då hämtade honom hem. Jag var exalterad över att få en lillebror och föreställde mig alla äventyr vi skulle dela. Jag hade förberett en teckning av vår familj nu med 4 streckgubbar istället för 3. Mina föräldrar tittade knappt på den innan de skyndade sig för att kolla om Tyler behövde bytas blöja. Det ögonblicket satte tonen för de kommande 2 decennierna. Från början var förväntningarna på mig astronomiska. Som förstfödd son skulle jag vara exceptionell i allt. Min pappa brukade ställa multiplikationstabeller till mig när jag var 6 år gammal. Min mamma skrev in mig på pianolektioner, simlektioner och franskundervisning innan jag var 8. Jag minns fortfarande hennes ord. Medelmåttighet är inte ett alternativ för ett karl som barn. Men något konstigt hände när Tyler fyllde 3. Han visade intresse för pianot och spelade fram enkla melodier på gehör. Mina föräldrar var extatiska. Han är ett underbarn, förklarade de. Mina egna framsteg på instrumentet, uppnådda genom timmar av övning, var plötsligt obetydliga. Inom några månader ställdes mina pianolektioner in för att fokusera resurserna på Tylers exceptionella talang. Detta mönster upprepade sig under hela vår barndom när jag tjänade raka betyg. Precis som i mellanstadiet fick jag mitt betyg med ett distraherat bra jobbat, Caroline, innan det skyndade sig för att titta på Tylers körframträdande i grundskolan. När jag vann den regionala vetenskapsmässan i 9:e klass med ett projekt om förnybar energi kunde mina föräldrar inte komma eftersom Tyler hade en pianokonsert samma dag. Vi får se ditt intyg senare, sa min mamma. Tyler behöver oss där för stöd. Gymnasiet gav mer av samma sak. Jag gick med i debattlaget, friidrottslaget och höll perfekta betyg. Jag var fast besluten att få dem att lägga märke till mig, att göra dem stolta. Jag brukade vara uppe och plugga till 2:00 på morgonen och sedan vakna 6:00 för att springa 8 kilometer innan skolan. Mina ansträngningar gav mig respekt från lärare och klasskamrater, men hemma förblev jag i Tylers skugga. Jag minns min 18-årsdag. Den inföll på en torsdag och jag hade hoppats på en liten familjemiddag. Istället kom jag hem till ett tomt hus och en lapp som hade lämnats till Tylers orkesterprovspelning. Rester i kylskåpet. Grattis på födelsedagen. De återvände 10:00 den kvällen, jublande eftersom 13-årige Tyler hade blivit uttagen till ungdomssymfoniorkestern. Förlåt för middagen, sa min pappa och såg inte särskilt ledsen ut. Men det här var viktigt. Budskapet var tydligt. Tylers möjligheter var viktiga. Mina var förväntade. Det mest smärtsamma var att jag inte kunde hata Tyler. Han var en duktig kille med en genuin talang för musik. Han brukade ofta söka upp mig för råd eller bara för att umgås och titta upp till mig med en beundran som våra föräldrar aldrig visade. Vi brukade spela tv-spel i mitt rum och jag brukade hjälpa honom med läxorna. I de stunderna kände jag den broderliga band jag längtade efter. Du är den smartaste personen jag känner, Carl, sa han en gång till mig när jag hjälpte honom med ett naturvetenskapsprojekt. Den enkla komplimangen betydde mer för mig än han kunde förstå. Men de stunderna kunde inte sudda ut sveda när mina föräldrar avbröt vår tid tillsammans för att Tyler behövde öva eller Tyler hade en speciell lektion idag. Min examensdag kristalliserade allt. Som valediktorian höll jag ett tal till hela skolan. Från podiet svepte jag över publiken och fick äntligen syn på min familj på bakre raden. Min pappa tittade på sin klocka. Min mamma smsade någon.
Och det var bara Tyler som faktiskt tittade på mig. Då gick direkt efter ceremonin innan jag ens tar bilder med vänner. Tyler har en intervju på ett sommarläger imorgon, förklarade min mamma. Vi måste förbereda oss. Den kvällen, när jag packade in för universitetet, smög Tyler in på mitt rum. Ditt tal var riktigt bra, sa han tyst. Tack, kompis, svarade jag och försökte dölja smärtan. Förlåt att jag var så där, tillade han och överraskade mig. Vid 13 års ålder var han mer skarpsinnig än jag hade insett. Jag rufsade honom i håret. Det är inte ditt fel. Och det var det inte. Problemet var inte Tylers talang eller framgång. Det var våra föräldrars oförmåga att säga att de kunde fira båda sina söner. I deras ögon fanns det bara plats för en stjärna i familjen och de hade gjort sitt val för länge sedan. Medan jag vek in mitt valediktorienskärp i en låda undrade jag om universitetet äntligen skulle ge mig den nya starten jag behövde, borta från de ständiga jämförelserna och den osynliga närvaron i min egen familj. Jag åkte till universitetet med ett fullt akademiskt stipendium till MIT, något jag trodde äntligen skulle göra mina föräldrar stolta. När jag ringde för att dela med mig av nyheten var min mammas svar en besvikelse. Det var snällt, Caroline. Kom du ihåg att packa dina vinterkläder? Boston blev väldigt kallt. Inga gratulationer, ingen stolthet, bara praktiska bekymmer om vädret. Fast besluten att stå på egna ben hittade jag omedelbart 2 deltidsjobb. Morgnar på ett campuscafé och kvällar med teknisk support mellan lektioner, arbete och sömn. Jag hade knappt tid att andas, men det fanns något befriande med att vara ekonomiskt oberoende. För första gången behövde jag inte be mina föräldrar om någonting. Under mitt andra år på universitetet utvecklade jag en programvara för lagerhantering för kaféet där jag arbetade. Ägaren var så imponerad att han betalade mig för att implementera det fullt ut. Ryktet spreds. Och snart kontaktade 3 andra lokala företag mig med liknande förfrågningar. Redan under mitt 3:e år på gymnasiet tjänade jag mer på mitt spirande mjukvaruföretag än på mina deltidsjobb. Jag startade mitt företag Carson Solutions under mitt 3:e år. Vi arbetade från mitt studentrum med 2 klasskamrater som deltidsutvecklare och specialiserade oss på anpassad mjukvara för småföretag. Arbetet var utmanande men givande. Slutligen byggde jag något som var helt mitt, något som ingen kunde jämföra med Tylers prestationer. Jag ringde hem mer sällan. Våra samtal följde ett förutsägbart mönster. Korta frågor om mina studier, följt av långa uppdateringar om Tylers musikaliska prestationer. Han blomstrade på en prestigefylld konstskola, samlade på sig utmärkelser och framträdanden. Mina föräldrar hade byggt om vårt garage till en ljudisolerad övningsstudio åt honom. Vi är så lyckligt lottade som har en så begåvad son, som min far en gång, tydligen glömde att han hade 2 söner. Under mitt sista år på gymnasiet träffade jag Laura i en kurs i dataetik. Hon var lysande och hade cybersäkerhet som huvudämne med filosofi som biämne. Till skillnad från alla andra i mitt liv visade hon genuint intresse för mitt arbete och mina idéer. Berätta mer om ert lagersystem, sa hon på vår första kaffedejt. Användargränssnittets design låter fascinerande. Den enkla frågan fick mig nästan att gråta. Ingen i min familj hade någonsin frågat om mitt arbete med genuin nyfikenhet. Laura blev snabbt mitt känslomässiga ankare. Hon lyssnade när jag pratade om min familjedynamik och erbjöd perspektiv utan att döma. Efter att ha träffat mina föräldrar på en julfest var hon rätt fram. De går miste om att lära känna en otrolig person, sa hon till mig. Det är deras förlust, inte din. Med deras uppmuntran expanderade jag Carson Solutions. Vid examen hade vi 10 kunder och jag anställde min första heltidsanställda. Verksamheten var inte enorm, men den var lönsam och växte stadigt. Jag hyrde ett litet kontor i Cambridge och kastade mig in i att bygga upp mitt företag. Trots det avstånd jag skapade ansträngde jag mig fortfarande för att upprätthålla familjebanden. Jag brukade ringa på söndagar, skicka födelsedagspresenter och besöka under större helgdagar. Varje försök möttes av samma ljumma svar. Samtalen kretsade kring Tylers senaste konsert eller tävling. Mina affärsframgångar erkändes med distraherade nickningar. Vid Thanksgiving-middagen, mitt första år efter examen, meddelade jag att Carson Solutions hade säkrat ett kontrakt med en regional detaljhandelskedja. Det är trevligt, sa min mamma och skickade över tranbärssåsen. Tyler,
Berätta för Kalain om ditt sommarprogram i Wien. Mönstret var så bekant att det nästan inte gjorde ont längre. Nästan. Tyler var nu 18 och förberedde sig för auditions för konservatoriet. Våra föräldrar sparade inga kostnader för hans musikaliska utbildning. Privatlärare, mästarklasser med kända pianister, resor till musikfestivaler över hela landet. De omorganiserade sitt hus för att köpa honom en flygel i konsertklass som var värd mer än de flesta bilar. Under tiden hade jag startat upp mitt företag utan en antydan till familjestöd. När jag behövde startkapital för att utveckla vår första produktsvit arbetade jag 80 dagar i veckan och levde på ramen-nudlar istället för att be mina föräldrar om hjälp. Kontrasten gick inte obemärkt för mig. Laura flyttade in hos mig efter examen. Vi hittade en mysig lägenhet nära mitt kontor och skapade ett hem som kändes varmt och stödjande på sätt som mitt barndomshus aldrig hade. Med sin expertis inom cybersäkerhet började hon så småningom på Carson Solutions som vår säkerhetschef, vilket stärkte både vår relation och verksamheten. Du vet vad jag älskar med oss, sa hon en kväll när vi arbetade sent. Vi är partners i allt. Vi lyfter varandra. Konceptet var främmande för min familjeupplevelse. Där framgång verkade vara ett nollsummespel. Om Tyler lyckades, betydde det på något sätt att jag inte kunde. Trots allt behöll jag kontakten med Tyler. Vi smsade regelbundet och träffades ibland för lunch när han var i Boston. Han växte upp till en eftertänksam ung man med genuin talang, och jag kunde inte förmå mig att straffa honom för våra föräldrars beteende. De är verkligen intensiva när det gäller min musik, anförtrodde han under en av våra träffar. Ibland vill jag bara spela tv-spel eller umgås med vänner, men det finns alltid en annan tävling eller ett framträdande att förbereda sig för. För första gången insåg jag att Tyler kanske kände sin egen version av press som bara skilde sig från min. Medan jag var osynlig var han hypersynlig. Varje handling granskades och styrdes. När jag fyllde 26 hade Carson Solutions vuxit till 20 anställda med kontor i Boston och Providence. Vi utvecklade ett rykte för kvalitetsarbete och innovativa lösningar. Jag hade uppnått framgång med alla rimliga mått, men kände fortfarande en tomhet när familjesammankomster oundvikligen förvandlades till firanden av Tylers senaste prestationer. Jag fortsatte att försöka skicka artiklar till mina föräldrar om vårt företags tillväxt, bjöd in dem till lanseringsfester för kunder och delade våra milstolpar. Svaren var alltid varianter av det är trevligt, men vi är upptagna med Tylers konsertsäsong. Laura brukade krama min hand under dessa samtal. Hennes beröring påminde mig om att jag var sedd och värderad, även om det inte var av de människor som borde ha varit mina största supportrar. Familj är inte alltid blod, påminde hon mig. Vi bygger vår egen familj nu. Och det var vi. Vårt team på Carson Solutions kändes mer som familj än mitt biologiska någonsin gjort. Vi firade segrar tillsammans, stöttade varandra genom utmaningar och erkände varje persons unika bidrag. Det var allt jag hade velat ha från mina föräldrar men aldrig fått. Jag lärde mig att hitta bekräftelse inom mig själv och min valda familj snarare än att söka den från människor som var fast beslutna att inte ge den. Det var inte en perfekt lösning, men det var framsteg. Sedan kom telefonsamtalet som skulle sätta igång händelser som jag aldrig kunde ha förutsett. Samtalet kom en tisdags eftermiddag. Jag granskade kod med vårt utvecklingsteam när min telefon lyste upp med Tylers namn. Vi pratade regelbundet, men samtal på vardagar var ovanliga. Tyler, allt okej? Svarade jag och steg framåt. Ut ur mötesrummet. Jag är förlovad. Hans röst bubblade av upphetsning. Jag frågade Veronica igår kväll, och hon sa ja. Jag kände en genuin våg av lycka för min brors skull. Vid 22 års ålder var han ung, men han och Veronica hade dejtat sedan de träffades på musikskolan för 2 år sedan. Hon var en begåvad violinist från en rik familj känd för sitt beskydd av konsten. Det är fantastiskt, Tyler. Grattis. Berätta allt. När han beskrev det utarbetade frieriet i symfoniorkestern där de först uppträdde tillsammans, kände jag en varm glöd av broderlig stolthet. Trots vår komplicerade familjedynamik älskade jag att se min bror lycklig. Vi planerar bröllopet till juni, fortsatte han. Mamma och pappa är överlyckliga. De pratar redan om att boka Grand Harbor Resort. Grand Harbor var den mest exklusiva platsen i vår hemstad, känd för att vara värd för kändisbröllop med prislappar som matchade.
Det verkade som att mina föräldrars ekonomiska prioriteringar förblev oförändrade. Låter fantastiskt, sa jag. Låt mig veta hur jag kan hjälpa till. Tyler tvekade faktiskt. Det är en familjemiddag på lördag för att officiellt tillkännage förlovningen. Mamma bad mig bjuda in dig och Laura. Klockan är 7 hemma hos våra föräldrar. Inbjudan överraskade mig. Familjesammankomster brukar komma med minimal förvarning, som om de medvetet gjorde det svårt för mig att närvara. Den här kändes annorlunda. Vi kommer att vara där, jag lovade redan, och omorganiserade mentalt mitt schema. Efter att ha lagt på berättade jag nyheten för Laura, som var genuint glad för Tylers skull, men försiktig med familjemiddagen. Hantera bara dina förväntningar, rådde hon vänligt. Det här är fortfarande din familj vi pratar om. Jag tillbringade de närmaste dagarna med att förbereda en speciell förlovningspresent. Genom branschkontakter ordnade jag så att Tyler och Veronica skulle ha en privat inspelningssession i en prestigefylld studio i New York, komplett med en professionell ljudtekniker och producent. Det var den typen av möjlighet musikstudenter drömde om, att låta dem skapa en demo av professionell kvalitet. Jag var genuint exalterad över att ge dem något meningsfullt. Lördagen kom och Laura och jag körde de 90 minuterna till mina föräldrars förortshus. Uppfarten var fylld med bilar, inklusive Veronicas föräldrars Bentley. Min mage knöt sig när jag parkerade på gatan. Klara! Laura kramade min hand. Som jag alltid kommer att bli, svarade jag. Min mamma öppnade dörren med en kyss i luften som inte riktigt landade. Kalla in! Laura, kom in! Alla är i matsalen. Huset hade förvandlats för tillfället. Färska blommor prydde varje yta och matbordet var dukat med det fina porslinet som var reserverat för viktiga gäster. Tyler och Veronica satt i mitten, omgivna av hennes föräldrar, flera släktingar och familjevänner. Min pappa nickade kort från andra sidan rummet och återgick sedan till sitt samtal med Veronicas pappa, en distingerad man med silverfärgat hår och en självsäker hållning. Det är Richard Montgomery, viskade Laura. Han äger hälften av scenkonstcentren på östkusten. Plötsligt fick mina föräldrars entusiasm fullständig förståelse. Det här var inte bara ett äktenskap. Det var en fördelaktig förbindelse. Tyler fick syn på oss och vinkade till oss. Han såg genuint glad ut när han såg mig varmt presentera oss för Veronicas familj. Hon var älskvärd och charmig, tydligt förtjust i min bror. Tyler pratar ofta om dig, sa hon till mig. Han säger att du är den smartaste personen han känner. Innan jag hann svara avbröt min mamma mig för att visa alla deras platser. Laura och jag placerades längst bort vid bordet bredvid en äldre gammelfaster som jag knappt mindes att jag träffat tidigare. Under hela middagen kretsade samtalet om bröllopsplaner. Evenemangets omfattning blev allt tydligare allt eftersom detaljerna framkom. Grand Harbors huvudballsal rymmer 300 gäster, meddelade min mamma. Med Richards kontakter förväntar vi oss en ganska framstående gästlista. Vi funderar på att flyga in en stråkkvartett från Wien, tillade min pappa. Tylers kollegor från hans sommarprogram. Veronicas mamma, Elaine, en smal kvinna med perfekt hållning, instämde. Bara blommorna kommer att vara extraordinära. Jag har redan pratat med designers från New York. Allt eftersom middagen fortskred fick jag veta att mina föräldrar hade sålt sitt trähus för att hjälpa till att finansiera bröllopet. Det är värt varenda krona, förklarade min pappa. Det här bröllopet kommer att skapa viktiga kontakter för Tylers karriär. Jag tittade på Tyler och undrade om denna extravaganza var vad han ville ha. Han log stramt, hans ögon för fram mellan våra föräldrar och Veronicas. Jag kände igen den där blicken från barndomen. Tyler som försökte göra alla nöjda. Efter desserten reste sig Tyler för att skåla. Han tackade alla för deras stöd och entusiasm och släppte sedan bomben som skulle inleda nystanningen av min relation med min familj. Och jag vill tacka min bästa vän, Jason, för att han gick med på att vara min bästman. Ingen har varit mer stöttande för min musikkarriär. Världen verkade luta under mig. Att inte bli tillfrågad om att vara min brors bästman var ett tydligt budskap. Trots vårt band, trots vår gemensamma historia, ansågs jag vara sekundär jämfört med en vän han känt i 3 år. Deras hand fann min under bordet och klämde försiktigt. Samtalet fortsatte runt omkring mig, men jag hörde det som från under vattnet.
När jag ursäktade mig för att gå på toaletten följde Tyler efter mig ut i hallen. Carl, är du okej? Frågade han, med oro tydlig i hans röst. Du ville inte att jag skulle vara din bästman. Frågan kom ut mer sårad än jag tänkt mig. Tylers ansiktsuttryck föll. Jag, mamma och pappa, tyckte att Jason skulle vara bättre. Hans pappa dirigerar Boston Philharmonic och då trodde att det skulle vara bättre för din karriär. Jag avslutade tvärt. Förlåt, Carl. Jag borde ha stått upp mot dem. Jag tvingade fram ett leende. Det är okej. Det är verkligen ditt bröllop. Du borde få vem du vill. Men det var inte okej. När jag återvände till bordet såg jag min familj med nya ögon. Det här bröllopet handlade inte om att fira Tylers och Veronicas kärlek. Det var en strategisk händelse, en möjlighet att nätverka förklädd till en milstolpe i familjen. Och i den strategin var jag inte bara onödig. Jag var potentiellt problematisk. Senare samma kväll, när Laura körde oss hem, bröt hon tystnaden. Är du okej? Nej, erkände jag. Men det kommer jag att bli. Vad jag inte visste då var hur mycket värre det skulle bli och hur snart. Under veckorna som följde försökte jag hålla mig involverad i bröllopsförberedelserna trots bästmansuppenbarelsen. Jag ville stödja Tyler för att vara den större personen, trots stinget av avslag. Varje helg brukade Laura och jag köra till min föräldrarnas hus där planeringsmöten hade tagit över varje tillgänglig yta. Matbordet hade blivit en kommandocentral, täckt med bordsskivor, tygprover och cateringmenyer. Min mamma tillbringade timmar i telefon med leverantörer och förhandlade om varje detalj med en precision hon vanligtvis reserverade för medicinska diagnoser. Min pappa hade skapat kalkylblad som spårade utgifter ner till äret. Hans bankbakgrund syntes tydligt i de noggranna beräkningarna. Jag lade märke till att alla hade tilldelats specifika roller. Min moster Susanne koordinerade med gäster från andra städer. Min farbror Robert skötte transportarrangemangen. Även avlägsna kusiner hade fått uppgifter relaterade till bröllopet. Alla utom jag. När jag erbjöd mig att hjälpa till med bröllopswebbplatsen vinkade min mamma av mig. Veronicas bror är webbdesigner. Han sköter det redan. När jag föreslog att jag kunde koordinera med teknikteamet på platsen om ljud och ljus för mottagningen, skakade min pappa på huvudet. Rickard har kontakter med de bästa produktionsbolagen. Allt är arrangerat. Varje erbjudande avböjdes artigt men bestämt. Jag var den enda familjemedlemmen utan ansvar, en utomstående i förberedelsernas virvelvind. En söndags eftermiddag, ungefär 2 månader före bröllopet, fann jag min pappa ensam i sitt arbetsrum, rynkade pannan åt sin laptop. Allt okej, pappa? Frågade jag och tog den sällsynta möjligheten till ett enskilt samtal. Han suckade djupt. Blomsterhandlaren höjde just sin offert med $3,000. Med bandets resekostnader redan över budget står vi inför några svåra val. Jag såg en öppning. Jag skulle kunna hjälpa till med det. Carson Solutions hade ett riktigt bra kvartal. Jag skulle gärna bidra. Det var ett genuint erbjudande. Trots allt ville jag att Tylers dag skulle bli speciell och jag hade möjlighet att hjälpa till att göra det möjligt. Min pappas ansiktsuttryck förändrades till något obekant. Vi behöver inte dina pengar, kalla in. Jag försöker bara hjälpa till. Pappa, om du vill hjälpa till, följ bara planen och orsaka inga problem. Han vände sig tillbaka till sin laptop och avfärdade mig i praktiken. Interaktionen gjorde mig orolig. Vad menade han med att orsaka problem? Vad gjorde jag för fel bara genom att existera? Svaret kom senare samma dag. Min mamma trängde in mig i köket medan jag hämtade vatten. Kalain, jag behöver diskutera din roll i bröllopet. Min roll? Jag har ingen vad jag kan se. Hon knep ihop läpparna. Det är precis vad vi behöver ta itu med. Det här bröllopet är mycket viktigt för Tylers framtid. Det kommer att finnas inflytelserika personer där. Människor som kan öppna dörrar för hans karriär och din närvaro kan vara komplicerad. Din verksamhet är beundransvärd, men det är inte den typ av framgång som dessa människor förstår eller värdesätter. Bredvid Tylers konstnärliga prestationer och Montgomery-familjens status verkar ditt arbete, sökte hon efter ett ord och vara enformigt. Smällen landade precis som avsett. 27 år av känsla av otillräcklighet kristalliserades i det enda ordet, enformigt. Mitt företag sysselsätter 20 personer och genererar 7-siffriga intäkter,
säger jag med stram röst. Hur är det enformigt? Det handlar inte om pengar, Caroline. Det handlar om kulturell betydelse. Tyler är en konstnär. Det här är människor som värdesätter konstnärliga bidrag framför kommersiell framgång. Jag stirrade på henne och förstod äntligen. Du skäms över mig. Hon förnekade det inte. Jag är orolig att din närvaro kan förringa det intryck vi försöker skapa. Tyler har en chans att ansluta sig till väldigt elitkretsar med det här äktenskapet. Vi vill inte att något ska äventyra det. Något som betyder mig, förtydligade jag. Hon svarade inte direkt. Tänk bara på vad som är bäst för din bror. Jag gick därifrån innan jag sa något jag inte kunde ta tillbaka. Laura hittade mig i bilen, där jag höll i ratten så hårt att mina knogar var vita. Vad hände? Frågade hon och gled in i passagerarsätet. Jag återberättade samtalet, min röst darrade. 27 år och jag är fortfarande inte tillräckligt bra. Jag kommer aldrig att bli tillräckligt bra. Deras ansikte rodnade av ilska. Det är helt löjligt. Ditt företag är otroligt framgångsrikt. Du har byggt något meningsfullt från ingenting. Inte för dem. För dem kommer jag alltid att vara den andra sonen, den besvikande. Vad var Tyler under allt detta? Frågade hon. Övning i pianorummet. Alltid övning. Jag startade bilen. Nu åker vi hem. Följande helg kom kostymprovningen. Även om jag inte var med i bröllopssällskapet hade min mamma insisterat på att jag behövde en ny kostym för att smälta in ordentligt. Undertonen var tydlig. Skäm inte ut oss. I den exklusiva Taylors-butiken stod jag tafatt medan resten av bröllopssällskapet, Tyler, Jason och 4 av Veronikas bröder och kusiner, provades för matchande smokingar. Jag mätte separat för en enkel, mörkgrön kostym som skulle hjälpa mig att försvinna i bakgrunden, som min mamma uttryckte det. Tyler verkade obekväm med situationen, men sa ingenting. Vår en gång så nära relation ansträngdes under tyngden av det annalkande bröllopet. Varje gång jag försökte få kontakt med honom avbröt någon med en bröllopsrelaterad fråga eller oro. Den sista droppen kom en vecka före bröllopet vid repetitionsmiddagen. Evenemanget hölls på en exklusiv countryklubb med cirka 50 gäster närvarande. Bara den innersta kretsen enligt min mamma, även om jag kände igen några av ansiktena. Laura och jag anlände exakt i tid, men middagen var redan igång. Vi visades till vårt bord långt från det huvudsakliga bröllopssällskapet. Jag fann mig själv sittande med avlägsna släktingar och några vänner till Veronikas familj som jag aldrig hade träffat. Under kvällen gick mina föräldrar från bord till bord och presenterade Tyler och Veronika för viktiga gäster. När de kom fram till vårt bord gjorde min för snabba presentationer och refererade helt enkelt till mig som vår son, utan att nämna mitt namn eller något om mig. Och vad gör man? Frågade en elegant äldre kvinna som satt mittemot mig. Innan jag hann svara avbröt min far. Han sitter vid datorerna nu. Har du träffat familjen Sullivan? Deras dotter uppträdde precis på Carnegie Hall. De gick vidare och lämnade mig mitt i meningen. Deras hand kramade min under bordet. Efter middagen, medan gästerna minglade över drinkar, gick jag fram till mina föräldrar, fast besluten att ta itu med vad som hände. Kan vi prata? Frågade jag med låg röst. Enskilt? Min mamma tittade sig nervöst omkring. Det här är inte ett bra tillfälle, Caroline. Det är det aldrig, svarade jag. Men vi måste diskutera varför du behandlar mig som om jag vore osynlig. Min far ställde ner sin drink. Låt oss gå ut. Vi gick ut på terrassen, bort från de andra gästerna. Nattluften var sval, men spänningen mellan oss genererade tillräckligt med värme för att hålla borta eventuell kyla. Vad är problemet nu? Frågade min pappa. Hans ton antydde att jag var besvärlig. Problemet är att ni har gjort allt ni kan för att minimera min närvaro på det här bröllopet. Ni har uteslutit mig från planeringen, placerat mig långt ifrån familjen och kan knappt förmå er att erkänna mig inför era gäster. Min mamma suckade dramatiskt. Ni överreagerar som vanligt. Gör jag det? Ni presenterade mig som vår son utan att ens använda mitt namn. Den här händelsen handlar om Tyler, sa min pappa bestämt. Allt behöver inte handla om dig, Caroline. Ingenting har någonsin handlat om mig, kontrade jag. Men det här går ut över att favorisera Tyler. Ni försöker aktivt dölja mig. Min mammas noggrant bibehållna lugn sprack eftersom du inte passar in.
Det här bröllopet kopplar Tyler samman med människor som betyder något i hans värld. Vad skulle vi ens säga om dig? Att du skapar affärsprogram bara. Att du hoppade av dina pianolektioner. Att du valde handel framför kultur. Jag byggde ett framgångsrikt företag från ingenting, sa jag. Min röst höjdes trots mina ansträngningar att behålla lugnet. Jag anställer människor. Jag löser verkliga problem. Och det är okej, avbröt min pappa. Men det är inte exceptionellt. Inte som Tylers gåva. Orden hängde i luften mellan oss. Sanningen blev äntligen blottad. I deras ögon skulle jag aldrig vara exceptionell. Jag skulle aldrig vara tillräckligt bra. Min mamma tittade tillbaka mot festen. Vi borde återvända till gästerna. Först, säg det ärligt, sa jag och blockerade deras väg. Vill du ens ha mig på bröllopet? De utbytte en blick som förmedlade volymer. Kanske, sa min mamma försiktigt. Den största gåvan du kan ge din bror vore att ta ett steg tillbaka. Låt fokus ligga kvar där det hör hemma, på Tyler och hans framtid. Orden träffade som fysiska slag. Efter 27 år sa de äntligen rakt ut vad de hade antytt hela mitt liv. Jag var onödig. Oönskad, en distraktion från sonen som verkligen betydde något. Repetitionsmiddagen fortsatte inomhus, men för mig hade tiden stannat på den terrassen. Mina föräldrars ord ekade i mitt huvud och dränkte de avlägsna ljuden av skratt och musik. Vill du att jag ska hoppa över min egen brors bröllop? Lyckades jag äntligen fråga. Min pappa rättade till sin slips och nervösa dräkt från sina bankdagar. Vi föreslår helt enkelt att Tyler förtjänar sitt ögonblick utan komplikationer. Och jag är en komplikation. Familjen Montgomery har bjudit in dekanen för New England konservatori, dirigenten för Boston Symphony Orchestra och 3 musikkritiker, förklarade min mamma, som om det rättfärdigade allt. Det här bröllopet handlar lika mycket om Tylers framtid som om hans äktenskap. Känner Tyler så här? Frågade jag. Mina föräldrar utbytte ytterligare en blick. Tyler vill att alla ska vara lyckliga, sa min mamma försiktigt. Han har alltid varit känslig för spänningar. Översättning, då hade inte diskuterat det här med Tyler, men de använde hans folkförlåtande natur mot mig. Jag behöver höra det här från honom, sa jag och vände mig mot dörren. Min pappa tog tag i min arm. Gör ingen scen, kalla in. Inte ikväll. Jag skakade av mig honom. Jag tänker inte konfrontera honom på hans repetitionsmiddag. Jag är inte du. Inne hittade jag Laura vid baren. Oron syntes i hennes uttryck. Vi går, sa jag tyst till henne. Vad hände? Frågade hon och ställde ner sin drink. Jag ska förklara i bilen. När vi ursäktade oss och gick mot utgången stoppade Tyler oss. Ska du redan gå? Frågade han, med besvikelse tydlig i rösten. Tidigt möte imorgon. Jag ljög. Middagen var utsökt. Tyler lät sig inte luras. Är allt okej? Du verkar upprörd. Jag ville berätta allt för honom för att fråga om han visste vad våra föräldrar höll på med. Men när jag tittade på honom i sin skräddarsydda kostym, omgiven av sina blivande svärföräldrar och inflytelserika kontakter, kunde jag inte förmå mig att belasta honom. Allt är bra, försäkrade jag honom. Vi pratar efter smekmånaden, okej? Han nickade, även om hans uttryck förblev bekymrat. Jag är verkligen glad att du ska vara där nästa helg. Det skulle inte kännas rätt utan dig. Hans ord vred kniven djupare. Tyler ville att jag skulle vara där, men våra föräldrar försökte aktivt få bort mig från ekvationen. Bilresan hem var tyst tills Laura äntligen talade. Vad sa det till dig? Jag återgav samtalet ordagrant, min röst ihålig. Det är bortom favoritism, sa Laura, med ilska tydlig i hennes ton. Det är känslomässig misshandel. Karl, 27 år av det, höll jag med. And you've been talking ite, making excuses, trying harder for what? So they can tell me the best thing I can do for me brother is disappear. What are you going to do? I started out at the darkened higway. I don't know yet, but be morning I did know. After a sleepless night, I kallet Tyler and asked to meet him for coffee alone. Vi arranged to meet at a quiet cave midway between our homes. He arrived looking tired with the slightly frazzled appearance of someone deep in wedding preparations. Thanks for making time, I said as I sat down. Of course, what's going on, Carl? You say made of last night.
I took a deep breath. I need to ask you something important, and I need you to be completely honest. He nodded suddenly serious. Do you want me at your wedding? He says with an head. What? Of course I do. Why would you even ask that? Because Mom and Dad don't. They made it very clear. Tylers expression cyklade tro konfusion, disbelief, and finale uncomfortable recognition. They been very bad to ghost list, he admitted. But he never twigged. They told me last night that the greatest giftiga you would be to stay back and not attend. That my presence would complicate things with to Montgomery's and their connections. Tyler's face flushed with embarrassment. Carl, I had no idea. I never asked him to do that. I would never. I know you would stay. I assured him. But the question is, what are you going to do about it, eh? He looked down at his untouched coffee. I'll talk to them. Tell them this isn't acceptable. And if they don't listen, if they continue trying to push me out. Tyler's silence told me everything. He would stand up to them. Not really. He never had. It's your wedding, I said finale. If you want me there, I'll be there. But I need you to be clear with them about that. I will, he promised. Right after this, I'll call them. Vi parterade vid en avkvad hug, and I drog back to Boston vid a heavy heart. I knev Tyler med antväl, but I also knev our parents. They would steamroll his objections, use guilt and manipulation, and ultimately their way. 3 days passed with no word from Tyler. Till on Wednesday evening, 3 days before at the wedding, my phone rang. My mother's name flashed on the screen. Hello, I answered, stealing myself. Caroline. My mother's voice was cold. We need to discuss your conversation with Tyler. I am listening. You had no right to upset him like that, especially with the wedding so close. I came to us very distressed. I simply asked if he wanted me at his wedding since you and Dad made it clear you don't. We never said that. She insisted. We merely suggested that perhaps a lower profile would be appropriate. You asked me not to attend, I reminded her. We asked you to consider what's best for Tyler. And you decided it's my absence. She said her ville. This wedding represents a pivotal moment in Tyler's career. The Montgomerys are not just welcoming him into their family, they are introducing him to their world, a world where connections and impressions matter enormously. And they don't fit into that world. Frankly, no, you don't. Your values, your career choice, your entire approach to life is at odds with the artistic community Tyler is entering. The truth finale lied bara. Put that on the phone, too, I requested. If we're having this conversation, I want both of you to hear what I have to say. There was a rustling sound, and Timmy father's voice joined the call. We're both here, Caroline. Let's resolve this quickly. There is nothing to resolve, I said calmly. I just want to understand exactly where we stand. We stand 3 days before your brother's wedding, my father said impatiently. A wedding that needs to go perfectly, and my presence would prevent that. Your presence would be a distraction, my mother clarified. The focus would be on Tyler and Veronica, not on family tensions. Tensions you were created, I pointed out. This is te productiva, my father cut in. The bottom line is simple. The greatest gift you could give your brother for his wedding is your absence permanently. The word hung into air. Permanently. Permanently, I repeated. My mother's voice was soft but resolute. It would be better for everyone. Caroline, you will build your separate life. You have your business. Perhaps it's time to acknowledge that our family dynamics aren't healthy for any of us. You're asking me to remove myself from the family, not just the wedding. We're suggesting that everyone might be happier with some distance, my father said. Tyler needs to focus on his career without being dragged into our issues. Our issues? I echoed. You mean the fact that you will favored him over me my entire life, that you will consistently undermine and dismiss me arguments. To say issues. This is exactly the kind of drama we're trying to avoid, my mother said.
The wedding is set today. We think it would be best if you didn't attend. And after that, I asked, family holidays, Tyler's birthday. Where exactly does this permanent absence end? Let's take it one event at a time, me father hated. But he understood perfectly. This wasn't about one wedding. This was the culmination of a lifetime of being till his favorite child, the final push out of the family circle. I understand, I sighed, surprising myself with an calm I soon did. You made yourself was very clear. So, you will respect our wishes, me mother asked hopefully. I do what I think is right, I replied. Goodbye. I hung up before they could respond. Laura found me sitting motionless in our home office, staring at nothing. Carl, what's wrong? I told her everything. The call, the request for me permanent absence, the final reaction. Those the absolute monsters, she whispered. How dare they? It's actually liberating, I sighed, surprised to find truth into words. All these years I've been trying to wear their approval, their love. Now I know it's not possible. It never was. What are you going to do? I stood up, suddenly decisive. Pack a bag. We're leaving. Leaving. Where are we going? And where about here? In the distance, space touting. Laura didn't take you home footer. She simply nodded and he added to her bedroom pack. It took me for an sent a single text to Tyler. I'm respecting mom and dad's wishes and want to be at the wedding. I love you and wish you happiness. When you're ready to talk, I'll be here. Then turned off my phone, packed essential documents and clothes, and valkade het over apartment with Laura. I didn't look back as I locked the door behind us. The greia test giftig kväll give me bröllop, according to my parents, och oss mitt i parents. So that's exactly what I would give them all. We drove not along to coast with no particular destination in mind. Laura sat beside me, occasionally checking her phone, but mostly respecting my need for silence. The further we got from Boston, the lighter I felt, as if physically distancing myself from my family was releasing a little team of tension. We should find a place to stay, Laura suggested as dusk fell. We've been driving for hus. I nodded, turning off the Higway Tower, a small coastal town. The GPS led UST a cluster of rental cabins overlooking the Atlantic. The office was closed, but as indirected after hus arrivals to caller number. Usan viv cabins, a friendly voice answered. This is Margaret. I am hoping to rent a cabin for a few nights, he said. You're in luck. We had a cancellation today. How long will you be staying? I glanced at Laura. Vi not sira yet. I sa vik possible. Absolutely. I ger ju set up. 20 minuter later, we were settled in a kosevan bedroom cabin with a deck facing to ocean. The sound of waves crashing against the shore provided a soothing backdrop to my tumultuous toigs. This is nice, Laura sighed, unpacking the five things we brought. Peaceful, I nodded, stepping onto the deck. Tonight was cool and salty, cleansing some mehov. I'm turning off my phone, I decided completely. I don't want to be reshared. Laura hesitated. Are you serious? What about work? The team can handle things for a few days. I need this, Laura, completed this connection. She nodded, understanding. I'll keep me on for emergencies, but I won't tell anyone where we are unless you say it's okay. Thank you. I powered down me från en placerad IT ina draver. Let's just exist for a vila. No family drama, no wedding, no business emergencies. That night, I slept better than I had in months, perhaps years. The weight of constantly seeking approval of never being enough temporarily lifted from my shoulders. The next morning, we explored the small town, finding a cave with the scent coffee and fresh pastries. We walked to beach, collected shells, and talked about everything except me family. Laura, always intuitive, seemed to understand exactly what I needed. I've been thinking about the Sullivan contract, I sighed as we sat on the sand watching the waves.
Vi håller strukturer till proposal, tog fokus more on der inventory challenges. Laura smiled. Toict you were talking a break from work. This doesn't feel like work, he explained. It's just thinking clearly for the first time in a vila. And it was true. Away from the constant undercurrent of family tension, my mind was sharper, more creative. Over the next 2 days, I sketched at solutions to business problems that had been stumping me for weeks. Laura took notice on her från occasion alle, offering insikts och questions that pushed me thinking further. We fell into a simpler routine. Mornings on the beach, afternoons working on business strategies, evenings cooking simple meals in our cabin kitchen. It felt like a reset, a chance to remember vad I was outside of my family's narrow definition. Friday arrived today before Tyler's wedding. I tried not to think about it, but images kept intruding to Grand Harbor decorated with elaborate flower arrangements. Tyler in his tailored tuxedo, my parents greeting guests with practice smiles. Want to talk about it, Laura asked, catching me staring at the ocean. Not really, I admitted. It is what it is, Island. We spent the day hiking coastal trails, pushing our bodies until my mind was too tired to dwell on what I was missing. That night, I dreamed of empty ballrooms and silent pianos. Saturday down at Bright and Claire. Tyler's wedding day. I wondered if I missed me if had I asked about my absence. More likely, my parents had crafted some explanation that painted me as difficult or selfish. We quid back. Laura suggested quietly over breakfast. If you wanted to be there. I shook my head. They made their choice. I made Mina. We decided to drive to a neighboring town, for to removing ourselves from toys of the wedding. We spent the day exploring antique shops and local art galleries. Had lunch at a seafood shack overlooking a small harbour and found a bookstore where we lost ourselves for hours. It was in that bookstore browsing through business strategy books that Laura's phone rang. She glanced at the screen, frov ned, and stepped outside to answer. When she returned a 5 minutes later, her expression was troubled. What is it? I asked immediate Ellie alert. That was Jamie from the office. She sighed. Your parents have been calling the company number repeatedly. Apparently, there is some kind of emergency with the wedding. My first instinct was dismissal. It's a manipulation tactic. They're trying to make me feel guilty. Jag säger det så en del innerlig panicked. So meeting about payments not going through and vendors treating to walk out. Ifrån ned. Det då inte make sense. My parents are nothing if not financially meticulous. There is more. Laura continued. According to your mom, all the vendor contracts are in your name. They can't authorize the final payments without you. Till realisation hit med like of physical bluff. 2 months ago, when I was still trying to be involved, I had offered to help with vendor negotiations. My father had given me the paperwork, apparently, to get me out of his hire. I had reviewed the contracts, suggested some improvements, and signed as the responsible party. I had completely forgotten about it in the house that followed. Oh my God, I breated the contracts. I am the point of contact for the venue, the caterers, the florist, and the payment authorizations require your signature or in-person confirmation. Laura finished head. I sat down heavily on a nearby chair. So, right now, there is a wedding venue. Full of 300 guests with no flowers, no music, and no food service, Laura confirmed. Because all the vendors are waiting for payment authorization from you. The irony was almost too perfect. In their effort to exclude me from the wedding, my parents had overlooked the one way was actually essential. We need to go back, I said, already heading for the door. Are you sure? Laura asked, following me after everything they said. I pause. I'm not doing it for them. I'm doing it for Tyler. This is his day and whatever is suesi have with our parents, but doesn't they deserve to have it ruined. We raced back to the cabin, threw our belongings into bags, and were on the road within 20 minutes. I turned on my phone,
vinsinget till barrage av notifikationsstet immediat eller flutet till skren. 37 missed calls, 22 voicemails, and over 50 textmessages. I didn't tell listen to the voicemails or read the texts. Instead, I called to Grand Harbor directly. Grand Harbor Resort. I made direct your call. A polite voice answered. This is Caroline Carson. I believe you're hosting the Carson Montgomery wedding today. Oh, Mr. Carson. The receptionist's voice hung instantly. Yes, we've been trying to reach you. There is a situation with the vendor payments. I'm over. I'm driving there now. Hold better in about 3 hours. Can you let the management know I'm on my way to resolve everything? Certainly, sir. ELL informed them immediately. I hung up and pressed harder on the accelerator. Laura pulled up the contracts on her phone, refreshing my memory on what needed to be done. The final payments are substantial, she noted. Almost $70,000 across all vendors. Money that my parents definitely have, I sighed. They just can't access IT without me. As we drove, I told about the situation. My parents had gone to extraordinary lengths to exclude me from the wedding. Yet, they had inadvertently made me the linchpin of the entire event. The universe had a strange sense of humor. 3 hours later, we pulled into the Grand Harbor circular driveway. The scene was one of controlled chaos. Staff hurried about with worried expressions. A truck from the florist sat half unloaded. The loading dock area visible from the parking lot have caterers arguing with resort management. I took a deep breath. Let's fix this. As we walked toward the entrance, I spotted me father passing in the lobby phone pressed to his ear. He saw me and froze a mid-step. He's here, beside into the phone. Then hung up. Caroline, thank God. No apology, no acknowledgement of their treatment, just relief that I åster to solve their problem. We're at the vendor coordinators. I asked all business. Management office down that hallway, he pointed. Everything's falling apart. The florist is threatening to pack up what they've already delivered. The catering staff want to set up. The band want to unload their equipment. ELL handle it, I said already, moving toward the office. Where's Tyler? Upstairs with your mother. He doesn't know the extent of the problems yet. At least it inspired him that small meshes. The next hour was a flurry of activity. I met with the resort manager, verified my identity, and authorized all the pending payments. I spoke passionately with each vendor, apologizing for the confusion and ensuring they had what they needed. Slowly, the crisis abated. Florists resumed running centerpieces. Catering staff began setting up serving stations. Musicians carried instruments toward the ballroom. As I signed the final authorization form, the resort manager shook me hand gratefully. You survived today, Mr. Carson. Not many people could have handled this situation so efficiently. I nodded, acknowledging the compliment, but feeling no pleasure in it. I hadn't come to be a hero. I had come because it was the right thing to do. As I stepped into the office, I found myself face to face with Tyler. Tyler stood in the hallway, still dressed in casual clothes rather than his wedding tuxedo. His face registered shock, relief and confusion in rapid succession. Carl, you came. His voice cracked slightly. They said you weren't coming. I wasn't, I admitted, but there was an issue with the vendor contracts. But the issue, they were all in my name. The payments couldn't be processed without me authorization. Understanding down on his face. That's why everything stopped. The coordinator told us there were payment complications, but he had no idea. It's resolved now, I assured him. Everything's back on track. He stepped forward and hugged me tightly. Thank you. But why were the contracts in your name? It's a long story, I sighed, not wanting to burden him with family drama on his wedding day. You får be getting ready. The ceremony's in 2 hours. Not until we talk, Tyler insisted, leading me to a quiet corner of the lobby. Mom and Dad told me you was not to come,
that you were to busy vid work. Of course they had. That's not true. They asked me not to attend. Said my presence would complicate things vid to Montgomery's. Tyler's face fell. I confronted them after our coffee meeting. They promised they'd fix things with you. Their idea of fixing things was telling me to greatest giftig kvid give you was vanishing from the family permanently. Permanently? Tyler looked stricken. Carl, I had no idea. I never wanted that. You're my brother. I know you didn't. I assured him. This isn't on you. But it is, they insisted. I should have stood up to them years ago. I var always kunde trea till you was wrong, but it was easier to stay quiet, to accept the favoritism because it benefited me. His honesty surprised me. You were a kid, Tyler. I'm not a kid anymore, beside firmly. And I'm done being silent. Look at our end. Where are they now? Your mother was coordinating with the floristlas de saw. Dad's. Probably still micromanaging the setting arrangements. Tyler nodded decisively. We're going to fix this right now. Tyler, it's your wedding day. You don't need this stress. But you don't need this to start me Marias with this weight on me conscience. Veronica knows me feel about this. She's been encouraging me to stand up to them for months. That was unexpected. She has. She's through them immediate elle, Tyler said with a small smile. Kallade them out on their treatment of you the first time she met them. It's one of the reasons I love her. My estimation of Veronica rose considerably. We found our parents in a small anti-chamber of the main ballroom, huddled with the wedding planner. They looked up as we entered relief at seeing me quickly morphing into weariness at our united front. The vendors are taken care of. I said coolly. Everything's proceeding as scheduled. Thank you, Caroline, my father said stiffly. We appreciate you coming to resolve the situation. I didn't do it for you, I replied. I did it for Tyler. My mother glanced nervously at the wedding planner. Perhaps we could discuss this privately. Actually, Tyler interjected. I think we should have witnesses for this conversation. I am done with the secrecy and manipulation. The wedding planner, sensing tension, excused herself despite my mother's attempt to detain her. Once she'd gone, Tyler continued. I know what you say to Carl about him disappearing permanently from the family. My parents hanged guilty glance. We were under tremendous stress. My mother began. The wedding preparations. Stop it, Tyler. Cut her off. This isn't about the wedding. This is about a new way treated Carl our entire lives. The constant comparison, the dismissal of his achievements, the emotional neglect. That's a very dramatic interpretation, my father protested. It's the truth, Tyler insisted. And I'm as guilty as you are because he never said anything. He accepted the favoritism because it was easier than fighting it. Tyler, you upset me mother tried again. The wedding presser is not an excuse, Fini said firmly. Nothing excuses asking me brother to disappear from our family. My father straight ended his tea defensively. We were thinking of your future, Tyler. The connections being made today are worthless if they come at the expense of my relationship with my brother, Tyler stated. I don't want connections with people we over Judy and my family. And if that's what the Montgomerys are like, then maybe this whole wedding is a mistake. Don't be ridiculous, my mother gasped. You love Veronica. I do, Tyler agreed. And thankfully she feels the same way I do about this situation. She's appalled by en UV-treated Carl. The door open and Veronica herself entered elegant in a dressing gown, her hair half-styled for the ceremony. I had raised bus, she sighed, coming to extend beside Tyler. Is everything okay? We're having a long over the family discussion, Tyler told her, taking her hand. A bad time, she sighed, surprising everyone. She turned to me. Caroline, I want you to know that Tyler has told me everything about his parents have treated you. I find it disgraceful and I want you to know that you will always be welcome in our home and our lives. My parents looked thunderstruck.
their perfect alliance with the Montgomery family was talking an unexpected turn. Veronica, me mother began carefully. This is a family matter. I'm about to become family. Veronica interrupted smoothly. And in me family, we don't ask people to disappear because they might not impress our social connections. Me father's face had tuned an alarming shade of red. You don't understand the full situation. I understand det nog, Veronica replied coolly. Answer me parents, beat away. When Tyler told them what was happening, they were horrified. Me father specifically asked that Caroline be seated at the family table. This was news to everyone, including me. Me mother looked at us if she might find. The family table, she repeated vaguely. Right between Tyler and me father, Veronica, confirmed. That was quite impressive when Tyler told him about Caroline's business achievements. He's been looking for someone to overhaul the technology systems for his arch foundation. The irony was almost too perfect. The very connections me parents had tried to take shield from me pedestry and Carter were actually interested in what he had to offer. Tyler squeezed Veronica's hand gratefully, then tuned back to her parents. Here is what's going to happen, he said vittne från authority. Carl will be at a wedding seated where Veronica's family has requested. You will treat him with respect and acknowledge his presence. And after the honeymoon, we are going to have a longer conversation about them things need to change going forward. My mother looked to me father, clearly expecting him to object, but he seemed to have deflated the fight gone out of him. Fina, beside tushily. If that's what you want. It is, Tyler confirmed. And one more thing. I want Carl to be my best man. That caught me by surprise. But about Jason? Hell understand. He's a good friend, but he's not me brother. Tyler tuned to me. If you're willing. To you stir me ant more than a cold no. After a lifetime of being second choice, being chosen first, especially in this context, was powerful. I det be honored, I sighed. Sincerely, it's sadly a 10, Tyler declared. Now, I need to get dressed, and Carl needs a tuxedo. He glanced at his watch. We have 90 minutes until the ceremony. The next hour and a half passered in a blur of hurried preparations. The wedding planner, upon learning of my promotion till best man, moved with impressive efficiency to integrate me into the proceedings. Jason, to his credit, handled the things graciously, tog me parents tight smiles trugego to process, spoke of volumes about their true feelings. As the ceremony began, I stood beside Tyler at the altar, watching him beam as Veronica walked down to Isla. Despite everything, I felt genuine happiness for my brother. He had found someone who not only loved him, but had the strength of character to stand up for what was right. The reception that followed was a study in contrasts. My parents maintained a cool distance while Veronica's family welcomed me warmly. Richard Montgomery, for from being the elitist my parents had described, was keenly interested in my business and arranged for us to meet after they returned from the honeymoon. Tyler speaks very highly of you, but told me during a quiet moment. Says, you're the smartest person he knows. Has Bea said, is me led. Perhaps, but he's also right about people more often than not. It's one of his gifts. As the evening wound down, I found myself on the terrace talking a break from the celebration. Laura joined me, slipping her hand into Mina. You did a good thing today, she sighed. I just singed some poppers. That's not what I mean, and you know it, eh? You hove up the spete hem they hurt you. You put Tyler's happiness above your own feelings. I gazed at the moonlight gardens. It felt right. For the first time in a long time, I made a choice about me family that wasn't about seeking approval or avoiding reaction. I forced to be the person I want to be. Regardless of how they see me, how do you feel now? I considered the question carefully. Feel like I var finale broken a pattern that's controlled me my whole life. 6 months passed. Tyler and Veronica returned from their honeymoon and settled into married life. True to his word,
Tyler initiated several difficult family conversations, insisting on accountability from our parents. The process was painful and ongoing, with my father particularly resistant of acknowledging his role into family dysfunction. My mother made somewhat more effort, occasionally calling up checking or sending articles about me industry that she thought it might interest me. It was a small historia, but significant even our history. I harbored no illusions about a perfect family reconciliation. Some wounds were too deep, some patterns too ingrained. But there was movement, however, slik towards summating here. My business partnership with Richard Montgomery's Arch Foundation flourished, bringing cars and solutions into cultural circles my parents had deemed beyond me reach. The irony wasn't lost on anyone. Most importantly, my relationship with Tyler strengthened. Free from our parents, comparative framework. Vi discovered a genuine friendship based on mutual respect and shared experiences. Her and Veronica became regular visitors to our home and Laura and the tiptages. One evening, as we sat on our apartment balcony after dinner with Tyler and Veronica, my brother raised his glass in to us. To Caroline, besides solemnly, they all talked me that some timest greatest gift isn't disappearing, but standing your ground and demanding to be seen. I smiled, clinking my glass against his, and learning that all isn't determined by other people's ability to recognize it. Looking back on that painful period before the wedding, I realize now it was a necessary breaking point. Sometimes relationships need to fracture completely before they can be rebuilt in a healthier ways. Sometimes you need to walk away not as an act of rebellion or punishment, but as an act of self-preservation and self-respect. To do that closed behind me the day wasn't a final full stop. After all, it was the beginning of a new chapter that very defined me what on me on terms. Have you ever had to step away from a relationship to preserve your self-worth? Share your experience in the comments below. If this story resonated with you, please hit that like button and subscribe to hear more stories of overcoming family challenges. I'd love to know what you would have done in my situation. Sometimes a greatest strength comes from walking away from those who cannot see your value. Thank you for listening, and remember, your what is never determined by someone else's inability to see it.